16 Color Free efter Carlento, mamman April Love, och sen har vi Marathon. Det kommer vara en bra kombination. 165 centimeter, en välutvecklad 3-åring, välproportionerlig, välformad hals, väl liggande mod, bra sadelläge, bra djup i bålen, välformat kors. Markerade leder och nöjaktigt korrekt både bak och fram. Skritten är ren, energisk och vägvinnande. Traven lätt med bra basarbete, men något markbunden. Droppen rytmisk, den har god balans, men hamnar lätt i framvikt. Får 8 poäng på typ, 8 för huvudhals och mål, 8 på benen, 8 på skritt, 7 på trav och 7 på galopp. 46 poäng som precisist. Det gäller löshoppning. Den har hoppvilja, hoppar med något öppna framben, men har en god rytm. Betyg 8. Temperament, allmänt intryck, samarbetsvillig, gott förtroende, sansad och även där betyg 8. Har fått totalpoäng 47. Lycka till. Tack.